befinner mig inne på Bellagio. Här är en plats där det är olika utställningar hela tiden. Just nu handlar det om tulpaner och fjärilar. Växthus här bakom mig också som vi ska gå in i. Nu ska vi gå till ett av mina favoritställen här i Las Vegas. Inne på Bellagio finns nämligen världens största chokladfontän. 300 kilo choklad som bara snurrar. När Ken och jag åt lunch förut så satt det några män bredvid oss. När jag gick förbi så uppmärksammade jag att de hade pistoler. Jag frågade Ken så här: han har pistol, han har en riktig pistol, varför har han det? Vad tror du att han jobbar? Men sen så såg Ken att de hade bricka på sig där det stod CSI Las Vegas. Det var alltså inte showen utan det var riktiga CSI Las Vegas som satt och åt lunch bredvid oss. Så det var lite spännande. Jag ville förfölja dem men det ville inte Ken. Så att nu sitter jag här istället. Nu ska ni få se varför jag gillar den här platsen och varför den är så fridfull. Vare sig man tror på Gud, Allah, Buddha eller vad man har för religion så är det alltid fridfullt med en liten andplats. Här är ingången till Colosseum. Det är här Elton John, Cher, Seinfeld och Betty Midler har sina shower just nu. Det var också här Celine Dion showade förut. Just be closer. You don't have to stay forever. I will understand. Believe me. Believe me. Oh, believe me. Thank you. Thanks.